Shine Bowl. Är det kolla? Shine Bowl. Shine Bowl. Hur känns det nu då, biatch? Jag har tagit den här två gånger så... Exidu Shokam. Gantetsu. Vad säger någon i Göteborg? Eller ja, YouTube. Göteborgs första exid. Bye. Plus it makes the thing goes around. Kör på. Ja, tredje offret för exid. Vad säger man? Ja, de är inte legala så jag tror om ett fusk. Jo, det är de visst. Okay. Vad kan jag göra? Ingenting. Ses nu bara exid som proxar. Nu tar in proxar. Jag kommer tillbaka. Proxar inte ner igen. Det värsta var att han proxade Jesus. Ja, titta här. Jag mötte, första runden mötte jag Nisse. Och jag hade bara två deprisen. Så jag proxade Just the Search istället. Nisse gick ner på 400 livspoäng. Och jag toppdeckade Just the Search. Och sen sätter den. Men så tvingar Nisse mig att det ska vara jävla deprisen. Och det är ju fusk. För man får ju inte fuska och proxa. Så jag menar. Just det. Ja, det är fan. Ja. Och den fjärde och sista utmanande exit har blivit krossad och Brassik segrade genom dagen. Här har vi då ett kulinariskt kulinosa utav personer som fick spö utav exits. Nej, men de två. Han fick däsken. Gentetsuba. Vad säger du om exit? Tråkigt. Orättvist. Alla hade inte tillgång till dem så. Klart de hade nog kunnat. Alla kunde ha åkt till Bengt och köpt en starter. Alltså Bengt är så jävla söt. Nej, han det? Är det. Jag har fan inte varit med på YouGurners konvent på ett jävla tag. Johan Rindberg! Om ni kommer ihåg det var det jävla massa jag orkar inte bättre med. Hej Joppe, vad gör du långt här borta? Vad gör du långt här borta Joppe? Hur har du haft det idag? Det var lite coolt att träffa dig i tisdags. Ja, det var som. Jag på att bygga igen leken nu. Vill du inte köra min lek? Jag vann ju totalt krossade motståndare. Vad säger du? Agents. Jag tycker inte du ska köra med. Ja, mixed. Är det funkar det nog? Ja. Får jag se på den? Subscribe.